25 och 17, beräkna med deriveringsregler och kontrollera ditt svar med räknarens deriveringsfunktion. Då ska vi ta först deriveringsregler då. F av x först är lika med 3x upphöjt till 3, så tar vi 4x upphöjt till 2. Så f prim x är lika med 3 multiplicerar med 3x upphöjt till 3 subtraherar med 1, subtraherar med 4 multiplicerar med 2, x upphöjt till 2 subtraherar med 1. Så har vi 9x upphöjt till 2 subtraherar med 8x gör det. Så f prim 4 är 9 multiplicerar med 16 subtraherar med 8 multiplicerar med 4. Så blir det 144. 9 multiplicerar med 16. Jag hade rätt. 144. 9 multiplicerar med 16 subtraherar med 8 multiplicerar med 4. 112. 144 minus 144 minus 32. 112, ja. Det blir bra. Okej, B. En annan penna kanske. Så att vi behöver inte bli förvirrad på allt. Den andra. F av x är lika med 5 multiplicerar med e upphöjt till 0,2x. Så får vi f prim x är lika med 5 multiplicerar med 0,2. Multiplicerar med e upphöjt till 0,2x. Så f prim 3 är lika med 5 multiplicerar med, förlåt, det var inte kammatecken där. Jag suddar så blir det enklare för er att följa med. 5 multiplicerar med 0,2. E upphöjt till 0,2 multiplicerar med 3. Om min räknare säger, jag säger bara, jag behöver inte visa min skärm. 5 multiplicerar med 0,2 multiplicerar med shift ln är det, så får jag e. Upphöjt till 0,6. Ja, upphöjt till 0,6. Så fick jag 1,822. Okej, ska vi visa skärmen nu då? Så. Som ni såg nu. Ska vi använda shift? Så, shift, vad blir det? 4. Så fick vi det x, så får vi där, så har vi 3x upphöjt till 3, subtraherar med 4x upphöjt till 2. Jag gör det första nu då. Sen kommer tecken, så, sen jag skulle ha 4. 112, det fick vi. Och den andra, shift, katalog igen, x. Och så har vi 3. Nej, 5. 5 multiplicerar med shift ln, så fick jag e. Och sen 0,2x. Så, hoppas att det räcker att skriva så. Om det inte räcker så tittar vi sen. 3 ska det vara. Och sen stäng. Ja, 1,822. Så ni kan göra det här. Det här sättet.